ser ett mönster i det. De som alltid kommer för sent, det är lätt att vi upplever irritation kring det här. Men det är en signal. Vi har också toalettbesök som inte behöver betyda att personen går på toaletten hela tiden. Men det kan vara också att man går iväg för att göra ritualer eller att man går iväg för att tvätta sig. Man kan vara observant på nariga händer till exempel och sådana saker. Det här med att komma, svårt att komma igång och svårt att avsluta. Jag har haft elever som har otroligt svårt det här med att ta beslut och tycker att det är jättejobbigt när en lärare inte delar upp i grupper från början utan att de själva ska dela upp sig, och då blir det ofta så att ja, då blir ju jag kvar till sist. Och sen hamnar man då med de andra som blir kvar till sist, och det leder ju ofta till att det blir ganska ojämn gruppfördelning där man kanske inte har någon riktig motor i gruppen eller någon sån här saker. Det här med material nämnde jag lite grann. Det kan vara kladdigt material också som man har väldigt svårt för. Kan man se på bild, till exempel i bildämnet. Eller att det är pulveriserat material som man inte vill vidröra eller komma i kontakt med. Att man undviker de här sakerna. Jag vet elever som också har fått hoppa av ifrån bildprogram och såna här saker därför att det har blivit för mycket obehag kring material. Och studd och sånt nämnde jag, men sen också smuts och grus och material som väcker obehag. Och så till slut då det som nämndes tidigare här, skolfrånvaron. Och det är ju den absolut största signalen, viktigaste signalen kanske när man jobbar med äldre barn. Att när vi börjar se ett mönster, det kan vara lovlig frånvaro. Så det kan vara föräldrar som just befinner sig i den här familjeanpassningen. Och det kan vara som Kela sa också att det är mycket andra sjukdomar som gör att man har en lovlig frånvaro, föräldrarna frånvaroanmäler. Men när vi börjar se ett mönster att det är kanske vissa dagar eller att det kommer med jämna mellanrum eller att det är olovlig frånvaro och så vidare. Så det här behöver vi alltid analysera inom elevhälsan. Och jag som jobbar som specialpedagog, jag utreder ju elevers behov av särskilt stöd. Och då är de här bitarna jätteviktiga. Vi tittar ju inte bara på läs- och skrivsvårigheter och sådana saker, utan vi måste ju tänka lite längre när vi ser att det finns en frånvaro och börjar kräva sjukintyg. Och det är då vi börjar kunna få ett samtal kring de här sakerna.